kör till höger här. Du skulle ha kört till höger här, borta. Ah, ja, jag tror. Kom ihåg det, men jag tänkte köra inte någon rostocka. Ja, okej. Okay. Ah, nej, rätt fett. Hoppå. Kan du köra? Kan i helvete du jävla sucka i? Kan! Här tror du att det är så du kan ha på skärmen än kan göra alltså. Kan du köra igenom mura med den här bilen här? Är du inte rädd för oss va? Nej, du har kört igenom allt där. Bara kör, kör. Ja, men det är inte bru här. Ja, men kör för fan. Jo, det är en bru här. Kör. Hos mig. Nej, nej, men det... Fan! Fan! Vad bror hos mig? Detta, detta är en bögg jag är klar borta. Ja, du, tror du mig? Vi måste...